Ja, Andreas Lava, till Tava Kaja vidjande, och ta ända så vi att till få järnlag 3-3, är det nöjt med det? Som stövan var alltid man kan vara nökter. Vi var ju 18-3-8 och bäg 2-0 och 2-8. Så alltid är att man kan vara nökter. Vad är det som sker? Alltså, tid kom att om och Magnus och kämpa efter och tror fast själv att utroligt flott mål. Är det Sussvillen som kommer spela? Roy Nilsson. Ett vattle. Vi spelar en ringa fyra lag och kommer så ut att en bättre sådana lag som den och alla pressa och köra och börja spela offensiv fotboll som nog inte är fyra lag så ta ända så vi malen och när kan gå en chans. Jag kan umynda mig att tid sett nästan med att få en serie där. Är det sannolikt? Jo, man rör ju alltid vinna och det är ett av det vi skulle vinna så sen skuffan är mycket faktor i stället. Salla Wachthammer han nämnde att skulle ha tröstil, att det skulle ha tröstil med skala och fängelse bara ösn öst här och att öst där. Kvart ver utspel nästa dest. Så det är man ska färra alltså och köra efter trimstation. Det ska man alltid göra och nu är det kräva vi får tröstil. Nu börjar vi att slacka tror in så man måste få det tröstil nu.